Gå in i inställningar. Och så ska man trycka på mer tydligen. Och här fanns det något som heter internetställningar här nere. Så trycker man på godkänn. Ja, det är så man gör tydligen. Då hämtar du internetställningar. Ja, jag hade ju fel. Jag trodde det skulle vara något annat. Nu stänger vi av.